Hello everybody, my name is Ott Kivikas and I'm Estonian bodybuilding legend and you are watching Muscle Without Pants podcast. Stay tuned. Och då säger vi välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt med Muscles Without Bands. Välkomna, välkomna. Välkomna in. Sluttampen. Sluttampen. Det är inte många, det är inte många veckor kvar på året nu. Nej. Men nu har vi ju lyckats vara så här jätteinaktiva igen. Det som folk hatar när vi gör av någon konstig anledning. Ja. Sist vi poddade satt jag i Finland med en tröja där det stod Anten is numero uno. Idag sitter jag med en Kellogg's tröja. Det här till dig Anton. Han vann ju det jävla Kellogg's-kortet uppe. Tony the Tiger. Ja. Ja, nej, men det gick ju vägen i alla fall. Så att, ja, det gick bra. Han var outstanding där. Ja, rätt igenom. Så får vi se vad han lyckas snickra ihop till Kellogg's debuten. Jag tänkte säga proffsdebuten, men vi säger Kellogg's debuten. Ja, det är Kellogg's debut för riktigt. Precis. Det är riktigt värdigt att säga proffsdebut. Ja, nej, det blir roligt att se. Det var 2021. Så att, Vi vill också hälsa här speciellt välkommen till Tobba Mark. Vi har fått höra från väldigt många att du var mest trogna lyssnare och inte vill erkänna det. Så välkommen Tobba. Välkommen Tobba. Det är en ära att ha dig, att få tala i dina hörsnäckor. Eller vad man ska säga. Yeah. Eller sprida glädje på tv-apparaten när du kastar videon. Beroende på hur du gör. Lite oklart. Men hur du än gör, välkommen in. Välkommen in. Så att, det är nu vi ska säga. Och det första vi tänker ta upp nu. Det är, så här, det är Elite Pro. Nej, det ska vi inte göra. Nej, utan alla som är topp 3 på SM är kvalade till Elite Pro. Bara mejla Tobba så löser han ett kort till. Ja, inga konstigheter. Nej, men vi kan väl i alla fall nämna att på tal om Kellogg's, landslaget är ju faktiskt i Dubai och ska köra lite VM. Det är bara 2 stycken till antalet, men det är bra killar. Definitivt. Det är Kayvan och så är det Farbod med Å. Ja, stavar med Å. Ja, han stavar med Å. Sjukt oklart tycker jag. Ja, det är väldigt oklart. Ja, nej, men han nämnde någonting på SM om att det var bara för att folk skulle uttala det på rätt sätt. Att det är egentligen... Det är årets mindfuck. Det kan vara årets mindfuck. Ja, men precis. För att Farbod, det är liksom det är inget svenskt namn. Men Å är en bokstav som bara finns i typ svenska och ja, några språk till. Alltså... finska, danska, norska, inte ens de. Ja, vad fan vet jag. Men lite roligt. Men det är de två i alla fall som ska köra. Och man ser uppdateringar till lite höger och vänster där. När man ser pro-coach Balevasi springa omkring i sin minkpäls där i Dubai, trots att det ser lite varmt ut. Ja, det hoppas jag. Alltså, han har på i Finland. han hade ju utmaning där under den här, du vet, Monster Sim Pro. Han hade ju utmaning av gästposören som kommer in i minkpäls och solglajer. Jag kände så här, uff, nu har du någonting att bita i till Sweden Grand Prix. Det toppar han inte. Nej. Eller gör han det? Det är en bra fråga där. Men det var i alla fall han Chulison, han som hade de där konstiga hela poseringsklippen. Ja. Som flög runt på YouTube och Facebook och grejer. Jag såg det när jag var på här Romania Muscle Fest i helgen. Det var också på tal om så här självgudet. Det var en som gick runt i så här Yamamoto-tröja. The Pro Creator. Typ 1,65. Kanske jättetjock. Man var en jävla höjdare coach. Där, typ. Man älskar de där tröjorna. Jag måste ha en sån. Ja, du måste... Vad var det för någonting ni sa för något där i Finland? Producer. Producer, ja du får göra en sån. Ja, nej men det är häftigt att VM går i Dubai i alla fall, tycker jag. Det är annorlunda land. Häftigt land. Lite orättvist, men de som har kört andra år när det varit så konstiga länder, så nu bara, vi drar till Dubai. Ja, och sen är det lite orättvist för att det är ju bara, grejen att av förklarliga skäl så är det ju bara herre VM som går där. Dam-VM går ju inte där. Nej, det är samma till våren. Jag har ett par killar som ska köra någon sån här lite Kellogg's-kval i Dubai på våren.
Och då sa jag till, jag har ett par tjejer också i teamet som vill ut och köra utomlands. Jag bara, men där, vi ska börja säsongen i Dubai liksom, det ställer in på det. De har därför inte vi tävla. Ja just det, det får ni inte. Det skjuter IFBB. De ja. Bryr sig om liksom jämställdhet. Ja. Det där bara, det är okej. Okay. Bara inte pengar. Men Dubai är ju lite roligt på ett annat sätt också. Och det var ju en av de sista så amatörtävlingarna som Samir körde där i Dubai. Vet jag. Då hade jag, han helt plötsligt på sig spandexshorts. Minns du det? Nej. Hela klassen hade ju så här classic fysikshorts ungefär. Och det var religiösa skäl tydligen. Så, att det skulle inte, så vi får se om vi... Alltså nu på lördag när det är dags för Kayvan, då får vi se om han kommer iförd sina vanliga poseringsbyxor som knappt... Ja, knappt täcker gluteus någonting alls. Eller om man kommer in i ett par spandex-shorts. Så vi får se. Högst ja, oklart. Men, de kanske kommer i sista stund och säger, nej grabbar, ni får inte. På med de här. Man gillar ändå det. Ja, alltså, det var ju folk som, jag vet att folk kommenterade Samirs bild då. Att, så bara, ah, you're switching to classic physique. Nej, det var bara så här rolig anekdot som inte Fredrik Aga har dragit ur sig på någon tävling. Men, ja, hans anekdot har man hört ett par gånger annars. Ja, precis. Vi försöker få honom att tävla istället för att stå på scen och trada, liksom, för att det har vi hört något. Ja, vi försöker tappert. Vi vill ha en rematch mellan han och Arne Lundell nästa år. På men han vägrar ju. Han vill avsluta karriären om han får lust. Ja. Det borde vi nästan genom en tröja för. Ja. Det gick ut man får lust. Jag avslutar inte på topp. Silver is the new gold. Ja. Man gjorde en AG. Man avslutar inte på topp. Ja. Den kommer inte han gilla när han hör den. Så att han kom, vi ökar sannolikheten lite grann för varje ord där att han kanske... Ska vi lösa licensen åt nästa år kanske? Ja, men det kan vi göra. Ja, 800 kronor, det kan vi sponsra med. Det är inga konstigheter. Lätt. Ja, frågan är bara vilket team man ska få tävla för. Vi har även en annan comeback vi ska jobba på. Mm. Vi ska jobba upp Homan Meshka på scen igen. Precis. Jag måste här och nu att han kommer att vara med i vår podd. Han har gått med på det. Otroligt nog. Vi bestämde igår att vi framöver ska spela in två avsnitt i veckan fram till fitnessfestivalen av den anledningen att ni där ute har nominerat oss igen så vi känner oss jävligt skyldiga och skärpa oss. Så att nu är dealen så här. Vi spelar in två avsnitt i veckan i den mån det går, men det ska vi kunna hinna. Och ni går in på guldhjärtat och röstar på oss. Vi vann överlägset folkets röster i fjol och denna gången kan de inte se förbi det en gång till. Nej. Vi vet att Parra lyssnar på detta eller tittar på detta. Alltså, ni kan inte ha liksom, köpt ett domslut två år på rad, Parra. Det är dags att lägga alla siffror offentligt nu hur det ser ut med ställningen. Så. Bara inga konstigheter. Rad in bara. Släpp sargen. Visa rösterna om hur det ligger till. Då kommer du inte våga låta någon annan vinna. Nej, det är lite så, vi jobbar. Och bara som ni vet så kommer vi påminna er i början av varje avsnitt nu fram till fitnessfestivalen också. Men vi har Håman på en gång. Henrik Lind har vi på en gång också. Henrik Lind? Mm. Jag tränade med honom för några veckor sedan i Marbella och fick höra en magisk historia om att dieta på enbart kalorier lite if it fits your macros när man står och jobbar i en kosttillskottbutik och helt plötsligt har ätit hela kaloribehovet från bars. Det blir en skön story att lyssna på. Ja, jag känner på med det. Och han är fokus där under vårt pass när han gjorde det. Det var riktigt skönt. Kan jag tänka mig. Men nu är det ju som sagt, nu är det ju varken muscles with style eller jag tänkte säga, vad kallas Henrik Lind för? Han kallas för Henrik Lind, tror jag. Eller Henrik Lind. På fjogon förr i tiden när jag lärde känna honom så kallade han sig för Jiggen. Jiggen, så hette den, ja. Precis. Och så jag vet att när han bodde i USA, då var hans mailadress typ såhär mrsweden@hotmail.com eller sånt där. Alltså, sjukt svensk ut med blonda. Ja, det där är det är en riktig viking det där. Lite skägg bara, så lösa. Det är byggnings Dolph Lundgren. Kan vara. Kan vara. Det sjuka är att han fyller väl 40 snart. Han är ute och cyklar. Ja, så nu han var 37-38 någonstans. Ja, och sånt där. Så att, ja. Han har hittat ungdomens källa. Ja, för det första han sa till mig, Ola, har vi den lilla pågen? Tänkte jag, för du är snart 30, det var länge sedan jag blev kallad för påg, men... Ja, det är underbart, det är underbart. Men... Ja, vi har Fredrik Karlsson på ingång också, hoppas vi. Jajamensan, och han har varit efterlängtad. Och så ska vi försöka övertala Sone Capone. Sune. Sune, the man.
Vem vet, utan att sagt det så tror jag vi får med oss Aran på någonting också. Aran måste man. Han är alltid med. Och är det någon mer ni vill höra nu så skicka in. Skicka in alla meddelanden ni kan så försöker vi lösa det den mån det går. Men dagen till ära, vem har vi med oss? Vi har bastulegenden från Varberg. Ja, ordförande i Varbergs bastuklubb. Kanske SM största snackis, eller det var det nog. Det blev SM största snackis. Faktiskt. Det snackades mer om Hackis tid i bastun än historiens mest misslyckade inlägg. Det gjorde det faktiskt. Det var nog fler som stod utanför bastun och hejade på än att en folk som stod liksom och kollade på inlägget med sina nära och kära eller något sånt där. Ja. Det var en speciell känsla. Det kommer att vara en tradition där, tror jag, att någon ska ta sig ner 10 kilo för att bara för att få support från de runt omkring bastun. Men det är Hackis Sekiri i alla fall som vi pratar om. Yep. Så att ja. Jag hade äran att hjälpa honom. Jag har inte känt honom sen tidigare, men en jävla skön kille. Ja. Vi tar väl och ringer på Varberg blir det då, va? Så det ser vi om han är hemma där. Och då tar vi och ringer upp Varberg ännu en gång. Det är inte Patrik Kassra vi snackar om, men de bär samma fagra hårsvall bägge två. Och båda har tävlat i CBB och båda har fått pressa livet ur sig för att komma ner i vikt. Så kan man väl närmast beskriva det. Så det är Hackis Sekiri som vi har på besök den här gången. Är du med oss? Ja, jag är med. Mår du bättre idag än du gjorde på SM? Det kan man lugnt säga. Mycket bättre. Vad har hänt sen SM? Vi såg det på anmälningslistan till Swiftit, men så blev det inget. Nej, det har väl inte hänt så mycket. Jag körde ju på där just för att jag ville avsluta med en vinst eller en overall. Mm. I och med att det låg rätt i tid, men så flyttades sista anmälningsdagen ständigt. Och jag var den enda som var anmäld, så att det kändes lite... Du var för enkelt guld. Ja, men det var inte riktigt det jag var ute efter. Så. Jag brukar säga att alla pokaler räknas. Ja, så sett jag, men jag var ju där faktiskt, jag var på plats, men överlag under tävlingarna. Mm. Det var ju, visst, bikinin hade ju lite mer, men lång väg ifrån hur det brukar vara. Mm. Så jag har ingen aning om vad det beror på, och på byggarfronten så fanns det ingenting. Inget alls. Det var ingen bygga alls? Nej, det var ju en som var anmäld i minus 85, men han hade också dratt sig ur. Jaha. Jag kan förstå det, alltså. Jag hoppas inte han bara hade dietat för detta. Jag har faktiskt ingen aning om vem killen var, men alltså, i mitt fall så känns det så här. Visst, jag behövde ju inte, vi la ju upp en ganska schysst kost därefter, så vi behövde inte gå efter någon vikt igen. Så det var lugnt så sett. Det såg ju bra ut ungefär hela vägen innan veckan, en vecka ut där, men nu jag ser inte mig byggare eller ett stort namn i Sverige, men även efter ett SM så kändes det som, ska jag gå upp där helt, vad gör jag på scenen, alltså hur går det till, ropar de ut mig och så får jag en pokal och så går jag av, eller alltså, det finns ingenting att tävla mot, så det där känns jättedumt. Och även om jag har den på hyllan så tyder eller vad den innebär. Mm. Så därför var det inte värt det liksom. Nej, men det, alltså, man hade ju en liten förhoppning om att nu alltså, tredje, jag tror det är andra eller tredje gången gilt, jag tror det är tredje gången på Swiftit, att det ska, man har ju haft lite förhoppning att det ska bli lite som en svensk Shiro Classic eller vad man ska säga. Mm. Alltså, ja, fast det är ju Olympia, det är en annan femma, de Olympia-deltagarna som åker dit och kör efteråt, att man tänker att, ja men de som körde SM åker dit och kör en gång till liksom. Men det har inte blivit så tyvärr. Nej, jag tror den ligger för långt bort för att det ska bli ett smidigt hopp från SM. Mm, 2 veckor. Den ligger lite dumt mitt emellan alltså höst- och vintertävling, om man säger så.
Men om vi säger som så här då, Hacke, du blev väl på något sätt SM:s stora snackis, och vi kan väl gå in på det lite senare, men om vi bara säger resultatet, hur du smälter, är du nöjd, vad känner du efter SM? Om vi bara tar liksom hela storyn dagen innan och sparar till ett senare kapitel och bara tar liksom själva utfallet av det hela. Alltså prestationsmässigt, jag var supernöjd. Det finns verkligen, vi vände på varje sten som gick att vända på, det vet ju de flesta som... Nej, alltså prestationsmässigt så är jag dundernöjd. Det fanns ingenting som jag kunde gjort annorlunda eller som du kunde gjort annorlunda med mig. Vi vände på varje sten. När det kommer till placering så är det nog första gången i mitt liv som jag känner mig missnöjd. Jag har kunnat blicka tillbaka till andra tävlingar när man har gått av scen, kollat på lite bilder som är direkt tagna där, alltså redan en halvtimme efter, har känt att ja, men det här var ganska solklart. Men i det här fallet så var det inte det, och rent av folk som kom fram från publiken som jag inte ens känner som sa samma sak, den var lite sur. Och killen i frågan själv tror inte på det själv. Så därav den var sur. Så pokalen fick inte följa med in första veckan, utan den var i bagaget. när jag höll på att köra och det ringlade för mycket, så var jag fan, jag får ta in den nu. Det är lite Fredrik Age-varning på det där nästan. Nej, alltså det är väl det liksom. Nu har jag har smält och släppt det helt och hållet. Jag har lite andra delar i livet som man får ta tag i liksom, så att jag har inte låtit det ta för mycket plats heller. Det är många kanske inte vet att du har en dotter som ganska nyligen fyllde ett år, så du är småbarnsförälder ihop med att du har gjort en satsning här. Och, ja, precis. Hur har det funkat jämfört med andra dieter? Enklare att svara. Alltså, ska jag vara helt ärlig så det har funkat dunder, och det är mycket sambon här hemma som har rådat allting och gjort det möjligt, men i och med att det är första året med barn så har man ju gått med skuldkänslor att man inte har haft tid. För varje vecka som har gått och närmat sig SM så har det blivit mer och mer tunnelseende och målet i sikte, så att det är väl det som har varit det svåra, att efter SM så fall allting liksom, och det brast för mig att fan, jag har ju missat nästan ett halvår här med ungen. Men det är klart det går, vi gjorde ju det. Så. Om vi ska gå in på det här legendariska där som ändå blev kanske SMs största snackis. Folk hade ju svårt att tro det förrän de såg bilder på vad du faktiskt vägde på morgonen vid fotavågen. Man kan ju se på en iPhone när bilden är tagen. Så på 12 timmar från första gången jag kom till ditt hotellrum till invägningen, och vi var bland de sista i kön till invägningen. Vi väntade så länge vi kunde. Så tappade du 10,3 kilo och du vägde in precis på det du fick väga. Ja. Det är jävligt sjukt alltså. Folk tror inte mig än idag. Det kan komma folk på gymmet och fråga mig: du, det var någon som berättade detta, är det verkligen sant? Och så, ja. Nej, men det kan inte vara sant. Jo, det är sant. Alltså, jag står ju här. Ja. Så, och det var det som var det sjukaste. För jag kom upp till Stockholm och det var bara en liten krets som visste vem jag var. Alltså, så. Mm. Och så slutade med alla gånger mellan alla bastugånger när du skickade upp mig i hotellrummet för att vila. Så det var folk som var inne i hissen med mig som bara: du är så jävla grym, kör hårt. Så här, bara, vilka fan är det här? Så det var ju, i receptionen var det liksom folk som hejade på när jag var på väg ner. Det är nog bland det sjukaste jag har gjort, dietväg alltså. Ja, det jag kan säga, som coach är det sjukaste jag också har gjort. Och jag vet, du skrev till mig på morgonen och bara: kommer det här ens gå? Jag skiter i det. Och jag satt och tänkte: det här kommer inte gå, men jag, om någon måste tro på det. Tänk om inte jag tror på det så får vi lägga ner. Jag bara: nu är han i Stockholm, nu kör vi. Jag trodde inte det skulle gå faktiskt. Men jag kände så, om inte jag tror på det kommer jag aldrig kunna få dig att tro på det. Nej, det är jävligt sant i det, för att jag sa, jag minns den morgonen när jag skrev, så hade jag precis stått och snackat med sambon.
Alltså det kommer, alltså det är omöjligt. Det är en tiondel av mig själv som jag ska ta bort. Det går inte. Det finns inte. För grejen var okej om jag hade hållit extremt mycket vätska till synes, men när vi hade formkollarna på plats, det såg ju bra ut redan då. Mm. Så det var det som var för mig liksom, vad fan ska vi hämta 10 kilo ifrån? Så det var, jag frågade, går det? Så sa du, ja det är klart det går. Hur fan ska vi göra? Jag vet inte, men vi löser det. Ja, för jag vet, jag var ute, gick på morgonen också, så fick jag frågan om jag var ute och promenerade med. Hon bara, men liksom, alltså, hur ska du få ner honom i vikt? Jag bara, jag vet inte. Men det, vi, hon bara, men hur ska det, kommer ni fixa det? Jag bara, ja, men hur? Jag vet inte. Nej, det var en jävla resa alltså. Jag gör gärna inte om den. Alltså, jag har ju bara gått och funderat på varför i helvete jag gjorde med det. Ja. Det var alltså, det är en bra fråga. Vi skulle spela taktiskt tänkte vi, vilket vi gjorde, men det var när alla var anmälda minus 95 i byggningen tror jag. Så kände vi liksom att det är bättre slagläge om vi kan få ner vikten i CBB. För vi visste att du skulle ligga mitt emellan viktklasserna eftersom det är nya viktgränser. Du hade ju vägt någonstans runt 90 om du skulle gått på lucken. Mm. Vilket hade varit mellan 85 och 95. Ja, det stämmer bra. Det var ju där vi satsade på från början. Och då såg vi att det var väldigt många rutinerade som vi visste skulle väga fullt och som hade liksom ett välklingande efternamn med sig från tidigare prestationer. Så att många har ju frågat varför, det var ju rent taktiskt spel. Och det slog ju väl ut. Ja, exakt. Ja. Definitivt. Alltså, så att folk inte missförstår det här. Jag skiter fullständigt egentligen vilka namn som står på en lista och vilka jag möter. Det har aldrig varit viktigt för mig, och det har varit så oviktigt att många av dem vet jag inte ens vilka det är. Utan om vi går tillbaka till det jag berättade för dig uppe i Stockholm, varför SM var så viktigt för mig. Det är på ett personligt plan någonting jag lovade min pappa i hans dödsbädd när han gick bort i cancer, att han var aldrig för att jag skulle göra bodybuildingen. Liksom, i och med att han själv höll på med kollektiv, så han var basketstjärna under hela sin karriär, och när jag gjorde det här så han hade de här gamla fördomarna om byggningen och allt det här, och när han väl blev insatt i vad jag gör och hur jag gör och om man väger på grammet och allt det här, så hade vi en diskussion om att ta ett SM-guld då, gör det liksom, och så dagarna efter gick han bort, och sen för mig så har det blivit, jag kommer inte sluta förrän jag har tagit ett SM-guld, så att det var därför jag också kände att det är nog bättre att vi är lite taktiska i det, för att jag har inte den rutinen och de åren bakom mig inom byggningen som de flesta hade i minus 95. Så det är the true story behind. Det blir ju mycket bättre berättelse när man säger att man har dragit 10 kilo också än när man säger bara, ja, men vi åkte dit bara och vägde in. Det blir lite mer sport av det då. Ja, det är klart. Jag kan säga så här, när du sa till mig, ja, men gå in och så kör två vändor i bastun så att du bara kommer ner under 90, och då låg jag strax över 90. Så går jag ner där med min flickvän och våran dotter och kör första vändan och svimmar när jag kommer ut. Första vändan, alltså, då blev det verkligen så här, hur fan ska jag göra det här i 10 kilo till liksom? Ja. Det var det som var det läskigt, alltså. Det var jävligt läskigt att stå bredvid och se, alltså. Det folk inte vet var att du tuppade av 4 gånger, tror jag. Ja, 4 gånger. Och jag fick ju installera hela teamet nere i bastun för formkollar. Jag var ju där alltså nästan 12 timmar med det för att se till att det inte blev farligare än vad vi gjorde det. Och det var alltså, det är läskigt när någon tuppar av framför en. Och det värsta var när vi fick för oss i den, okej, men nu ska det sista bort och vi lindar in dig i gladpack. Flera lager kläder på och du bara tuppar av där, och jag känner bara du överhettar, du bara kastar kallt vatten i en spann över dig och bara river upp kläder och gladpack. Det var då var jag rädd.
Jag minns den händelsen bara så här fläckvis. Jag fattade inte varför du stod och ryckte i mig. Och så först när du la kalla handdukar på mig, det var då jag fattade att jag typade av här. Det var, jag vet inte, det kändes som att koka inifrån när vi lindade in oss i gladpack och tog på oss dubbelsättning av kläder. Så, men det var där någonstans jag började tro på det, för jag kände okej, nu vet jag varför, alltså, så länge vi bara kyler fötter och huvud hela tiden, vilket var vi gjorde, för sen så gick alltså sista 3 timmarna i bastun borde vara de hemskaste, men det kändes som de gick enklast. För då körde vi bara intervaller på 10-12 minuter, utkyla huvud och fötter in igen, utkyla huvud och fötter in igen. Det var ju när vi inte fattade bättre. Ja, det var, vi stod ju och funderade på om det var överhettning eller om det var uttorkning. Ja. Men när vi kom fram till det då, att jag fick kyla ner fötter och huvud, då, alltså nu, jag ska inte vara kaxig och säga att det var en enkel match, men jag tror att jag hade varit inne i den bastun så jävla länge att jag kände ingenting längre, utan det var bara allting handlade om en kvart av gången, som vi sa då. Det var bara in 15 minuter, ut kyl, och så då blev det, när jag insåg att du hade hela teamet där nere som kom in på formkollar, och när man satt in i bastun och alla frågade, det första de frågar, folk som redan är nöjda över sina egna former, frågar hur går det för han? Lever han? Du vet, då går man inte ut där och gnäller, utan då blir det sätt på 5 minuter till, Jonte, sätt på 5 minuter till. Vi skulle säga det, att vi vågar basta dig så hårt, det låter som vi gjorde världens experiment, delvis var det så, men att vi vågar basta dig så hårt var att du drack 10 liter dagen innan. Så att vi visste du skulle ju aldrig ha uttorkning. Vi använde inga otillåtna vätskor alls, utan vi visste du hade druckit mycket, och då visste vi kunde pressa det. Så det var ju överhettningen vi fick hålla koll på. Alltså, jag minns när jag kollade på de här storiesarna som ni la upp så här, timme för timme. Jag kommer ihåg att jag var på inlägg med 3 olika personer som tog det i omgångar. Och sista gången när jag står i inläggskön, då kommer ni springande och bara, ja, nu är den i land. Typ 10 minuter innan inlägget stänger. Men det som jag tänkte på hela tiden när jag kollade på de här storiesarna. Om du minns den här filmen som Johan Ederer gjorde när han gjorde sin Big Journey till Lucia-pokalen. Ja, just det. Ja, när han skulle typ basta sig ner i minus 80 eller sånt där. Och man han löste inte det. Nej, men man såg ju också, alltså, ungefär de bilderna, han typ ligger och typ kräks ner i brunnen och man tror att han ska dö när som helst, och så, ja, men han klarar det ju inte. Han klarar ju inte vikten, det gjorde ju du. Men jag såg typ de bilderna framför mig. Ja, undrar om man har kräkts några gånger än. när det kommer till de, precis innan jag svimmade, de 4 gångerna jag svimmade, då hade jag ett illamående. Det är typ som när man har ätit för mycket av allting. Sött, surt, salt, rubbet, så kom det till illamående, och jag hade ju ingenting att kräkas, det fanns ju ingenting i systemet, så det slog om till att jag svimmade av istället. Men det var något magiskt när du ställde dig på vågen sista gången, och vi visste att Anton Arrhenius hade varit och vägt sig och sa att han vägde mer på din våg än om han vägde på invägning. Det var någon mer som vägde sig som sa att er våg är för tung. Och då räknade vi bakåt hur mycket vi hade tillgodosett vad de hade vägt. De sen löste den och vi gick upp för den trappan och där stod massa folk. Det var lite Rocky Balboa-känsla på det. Så här. Musiken. Alltså. Ja, magiskt. Nu. Du har dragit på musiken också. Ja. Alltså det är verkligen en händelse jag aldrig kommer glömma. Det är precis som du säger. När vi räknar ut med Antons och allt det här, att ja, men på det han väger över på våran våg, så innebar det att vi skulle väga fullt ut på deras våg. Så att gå bort dit de där 400-500 meterna, det är jävligt kaxigt. Och så, jag var ju livrädd, det kan jag inte ljuga om. Liksom. Jag tänkte, det här kommer skita sig på grammet, kommer det skita sig. Liksom. Och så går man ut och då står det fullt med folk och hela vägen bort som bara, där är ju han. Det är ju som, jag gick ju som ett lik, liksom, som att jag uppstått från någonting.
Och sen ställa sig på den vågen och väga liksom klara vikten på pricken. Det var redan där kändes det som att till hälften har jag vunnit redan. Hur har du tänkt efter? Blev du rädd efter när du tänker på vad vi gjorde? Nej. För där och då var du så jävla fokuserad. Jag vet ändå, jag kände liksom nej, men du räcker, du bara nej. Du bara, där är 15 till. Jag tror du sa det i 2 timmar sträck. Satt vi i timer, där är 15 till. Ja, men, hade du gjort om det? Till CBB aldrig i livet alltså. Nej, aldrig i livet. Men säg då att vi skulle hamna i en byggarklass. Nej, det hade jag fan inte. Det... Vad tror du att tänka ett tag? Jag snackar skit. Nej, aldrig i livet. Nu kommer jag ihåg vad som gick runt i mitt huvud när jag satt in. Det var ju 90 grader konstant. Så nej, jag hade fan inte gjort om det. Nej, men jag blev förvånad ens att du orkade stå upp dagen efter. Men det måste jag ha fått, du måste väl ha fått dricka på och äta på ganska rejält sen direkt efter, va? Får jag en känsla av. Ja, jag åt ordentligt. Var 90:e minut från, vad var klockan när vi vägde in? Vad kan det vara? Typ 7 någonstans. Ja. Och sen därifrån egentligen hela vägen till klockan 1 på tävlingsdagen så åt jag var 90:e minut. Men det lustiga... Ja, och drack, självklart. Men det lustiga var, det var ju det jag sa till dig när vi precis hade löst vikten och du bad mig sätta en side chest och köra poserna. Jag såg inte platt ut. Nej, det var det som var det. Som jag borde gjort, alltså när man drar bort allt det där. Så jag har ingen aning vad som hände. Det är därför jag säger, fredagen, det var ett frågetecken. Ja, men direkt till silverpengen i alla fall. Men jag är fortfarande förvånad över att alltså att det var så pass få poäng mellan tvåan och trean. Mellan dig och Emil egentligen. Den är väldigt förvånad. Ja, det var tajta alltså... mellan tvåan och trean och mellan ettan och tvåan. Ja, jag tror du skulle tvärtom. Ja, det tänkte jag också. Jag trodde det var... Jag var ju stensäker på att du skulle vinna. Jag tänkte det är fortfarande bodybuildingen det handlar om. Mm. Och kött ska premiera så länge det är i form. Och det var du. Det var inga string legs och ingen tie gap alls. Så jag var helt säker på att du skulle vinna. Ja. Alltså, vad jag har hört så här i efterhand när man har spekulerat kring saker och ting. Jag har velat prata om det väldigt lite. Alltså, SM är över. Det finns få människor jag pratar om. Och då pratar jag liksom, exempelvis med dig som coach. Vad kan vi göra till nästa gång? Men att stå och surra om han var si eller jag var så, det har aldrig varit min grej så där, men nej, det är alltså, du ska aldrig, det är bara vi som spekulanter och vi kan sitta och säga vad vi vill om att du gör helt rätt som tävlande, man ska aldrig säga något ont om sina motståndare, men vi kan göra det. Nej, och som jag sa innan, jag skiter i mina motståndare eller för det är inga jag känner, så att jag är inte där för att skapa vänner på scen, utan jag tävlar emot allt och alla. Men för mig, folk sa men du var för stor. Och det som inte går in i mitt huvud. Hur fan kan jag vara för stor om jag vägde in? Exakt, om du lös som viktig jävel så är du inne i klassen. Ja, det är den som har varit liksom orelevant med folk och sagt. Och då har jag ställt frågan, men hur kan jag vara för stor om jag väger in? Och då har de inget att säga. Nej, men alltså, man såg ju klart och tydligt att du var störst på scen. Ja. Ska det vara negativt? Man älskar ju sådana folk som håller på att spekulera på sånt där om att ja, nej, men du var för stor och så är det en av klasserna där du liksom har en vikt att passa. Alltså, då skulle man kunna säga att om Kvarnhammar skulle köra minus 70, då skulle man kunna säga att du är för stor för minus 70. Nej. Ja, det är som han här killen nu från som jag såg gym 6-21 loop som var på VM, 1,51 cm och så vägde den in på 79 nu på VM eller World Cup eller vad det var. Ja. Jag menar, är du 1,51 och väger in på 79,5, då är du nog fan för stor för minus 80 skulle jag ha sagt. Om man kan vara för stor. Nej. Det var en jävla bit alltså. Ja, nej, men det redan var lång. Det är ju liksom bara NP och bikini, det är där du kan vara för stor. Ja. Och de andra bara, nej, det kan man inte. Så länge du väger in så bedöms du på samma kriterier, så är det ganska enkelt. Okej, om vi lämnar SM och allt, den här jävla massagepistolen. Ett jävla spamman om den, vad händer? Alltså, är det du som är den här massagepistolen? är det det jag har fått er att tro? Nej, jag har ett samarbete med Leo Arash, de som,
som driver massagepistol. Och vi snackade liksom med varandra och klickade på ett personligt plan. Så, och det är en schysst pryl som min massör här nere i Varberg till och med har köpt in. Och någonting jag faktiskt använder mig av under mina dagliga pass, typ lite som en förebyggande, alltså jag ska inte säga rehab, men jag är inte skadad just nu, så att jag har ingenting i form av rehab av mig från en skada, utan kör jag exempelvis ben och jag har mina tunga sessions, då kör jag lite mer innan för att få dit blodet liksom, så att det blir en cirkulation. Ingen av oss värmer upp riktigt eller kör någon uppvärmningssession som man egentligen ska, så den här underlättar min träning så sett, och dessutom så har jag slutat an ett samarbete med dem, så därav ser ni den, eller du Jonathan ser den på min Instagram kanske. Nej, inte igen alltså. Men är den tyst? Alltså jag köpte en massagepistol typ ett år sedan, långt innan det blev en grej. Men det låter ju som en borrmaskin från 80-talet, så det är inget du tar med dig på gymmet liksom. Nej, den här är tyst alltså. Ja, det är inte min. Alltså, min låter för hemskt. Timtam heter min, tror jag. Den är sjukt effektiv, men den låter så förfärligt, så det är liksom... Nej, det är inget du tar med dig någonstans. Grejen är, jag har ju ingen aning om de andra. Det är många som frågar mig, jag jämför dem med andra massagepistoler och dess namn. Men det här är första gången jag har hållit en massagepistol och liksom haft en fysisk framför. Men när det kommer till volym, den låter ingenting. Våran alfa, den stora, man kan tro liksom i att den har fem nivåer att det kommer låta som en sticksåg eller en borrmaskin. Men det gör den inte. Alltså så, den har väldigt låg volym. Kör du den på gymmet så kommer inte du överrösta någon musik eller vara ett störande moment för någon. Ja. Ja, det är bra. För alltså, annars blir det lite grann som en sån där, du vet de här mopedbilarna som finns nu för tiden, de är ju skithäftiga. Eller inte alls. Eller jo, kanske lite. Men hur som helst... Och en som inte har körkort. Ja. Nej, men det är det som att när du ser en sån, de ser ju liksom ut som en liten bil. Så tänker du att ja, men den här glider fram mjukt och tyst och är modern liksom. Och sen så när jag sätter mig i min kusins mopedbil, han skulle stolt visa upp den, så drar den igång mot den, låter som en jävla gräsklippare liksom. Så det är ungefär som min massagepistol. Ja, ser fin ut. Ja, då kör vi. Och sen så undrar man, vad fan är det här? Alltså, man kan inte, alltså, det spelar ingen roll liksom, om du drar på stereon på högsta volym, du hör fortfarande ingenting. Nej, herregud. Nej, det är en schysst grej alltså. Jag har varit väldigt noga med alla sponsorer som jag har haft, att jag har verkligen velat testa vad det nu än är för sponsor, så att jag kan stå bakom det till mitt folk, speciellt mitt folk här nere. Varberg är litet, du snackar ju skit så här, du kör rätt fort här. Så jag har testat bägge deras pistoler innan jag gick ut med dem, och vare sig den lilla eller den stora, ljudet är verkligen ingenting jag har tänkt på. Alltså, och det är ingenting någon kommer störa sig på liksom. Så sett. Vi kommer vara uppe på Stockholmfestivalen eller fitnessfestivalen i Stockholm. Så då ska du få testa den, Jonte, så får vi se om den är som den där hemma. Men när vi ändå snackar sponsorer, du har ju kanske privilegiet att vara en av väldigt få i Sverige som kanske har den bästa möjliga sponsorn någonsin. Du har ICA i ryggen. Yeah. Du har alltså matspons från ICA. Yeah. Det finns alltså, oavsett kosttillskott, gymkort, det finns ingen som slår spons från ICA. Hur fan får man det? Alltså egentligen här jag bor så ligger en ICA nära liksom, och snubben som sköter det är ett familjeskött företag som har varit skött i 70 år. Ja, och till och från så har jag handlat där, min sambo har jobbat där när hon varit liksom 15-16, och jag har bott i området i 6 år, så en dag så bara pratade vi liksom allmänt om ett schysstare pris liksom, i och med att jag handlar all min mat på ICA nära här, ICA NGS heter det, och så tog han upp det här liksom med att han var så fascinerad över det jag gör och allt det här, och så fick jag ett sms att vill du komma in till butiken, jag vill prata med dig om en sak, och så
så blev det ett sponsoravtal av det. Och jag kan säga att det har gynnat mig extremt mycket det här året. Liksom, för man lägger extremt mycket pengar på mat. Ja, det är ju största utgiften när det är som byggare. Ja, så det är... Så sett så är det ju självklart min bästa sponsor. Det är någonting jag använder 7-8 gånger om dagen. All mat handlar jag därifrån liksom. Ja, det är magiskt. Den är speciell. Den är jag har hört talas om så här restauranger och du vet, så här, matlådeföretag och grejer, men inte någon mataffär. Det var något helt nytt för mig. Han Johan Adolfsson, var inte han sponsrad så här, lokala köttbonden? Jo, och... lite så här slaktare och bönder och hönsbönder. Och så här. Det har man ju hört, liksom, men ha Ica i ryggen, det är ju få förunnat. Faktiskt. Det är jag jävligt nöjd och glad över faktiskt. Så att vi kommer bygga på ordentligt här. Det är bra. Men vad tänker du framöver? Det är ett SM-guld som lockar innan du är klar. Alltså. Ja, så... Vi har inte hunnit prata sinsemellan nya planer. Vi ska göra det framöver. Nej, så jag kan inte höra det här. Droppa det här. Tanken är ju alltså, det är ingenting som är hemligt eller si och så, utan det är mest vi behöver prata så att vi går igenom någonting som är realistiskt som kommer fungera med livet här hemma också. Men som sagt, SM kommer vara en tyngd för mig förrän jag har löst det där guldet och sen kan jag släppa det, men det innebär inte att det är där det kommer stanna eller att det behöver ske i den ordningen, utan jag kommer tävla var och när har inte vi bestämt som sagt, men tanken är ju att jag ska gå på min första ordentliga off-season ihop med dig och sen ser vi därifrån. Så ja, det är inga hemligheter, det är ingenting jag håller tillbaka på. Det är bara att vi inte har bestämt exakt vad. Nej, men precis. Vi kan ju se också, vi hade ju fått in en savla massa frågor ändå tycker jag. Jag tänkte att vi tar lite frågor. Ja men precis. Alltså, vi la ju ut den ganska så sent idag. Men på kort tid, som jag sett i tiden, så är det nästan ett rekord på frågor. Ja. Jävlar, fan vad kul. Ska jag börja då? Jajamensan. Då kör vi den vanliga sedvanliga att vi synar dem efter Filip Dimitrov. Han tävlar i shorts. Mycket mer än så bör man inte säga. Tvekade du någonsin på att göra den extrema nedgången ur ett hälsoperspektiv och var det värt det? I efterhand, som vi sa, ja, det är klart man tänkte vad fan gjorde det egentligen, men där och då. Jag behövde bara ett go från dig, sen var det vi kör. Om jag säger hoppa så hoppar du. Ja, precis. Jag kallade dig för Mr. Miyagi av vintern. Liksom. Nej, det är sant. Jesper Larsson i alla fall. Jesper med 2 J och 2 N på Larsson. Han är privat så jag får inte se vad han gör för något. Men för er som undrar så heter han Jesper Larsson med 2 O på Snapchat. Om ni vill skicka dickpics och dylikt. Bor numera i vindstilla Varberg. Det kanske någon du känner till och med. Ja, det är klart jag känner han. Har du fått dickpics av honom? Det är JJ. Det är en pool. Han spelar innebandy kan du säga förresten. Ja, men jag tror det stod där faktiskt till och med. Ja, spelar även plastboll i Varberg IC. Ja, du säger. Han har i alla fall frågat där. Hur kan du vilja fortsätta med bodybuilding efter tiden du fick spendera i bastun? För att nu kommer aldrig något vara jobbigt. Nej, men det är precis det jag tänkte säga. Det är många som pratar om jobbiga dieter och allt det här. Och helt plötsligt så när någon väl är under en diet så säger man, hur läget? Ja, nej, jag är under diet. Det är typ som någon har dött. Men... min diet var inte jobbig. Alltså kostmässigt den var inte jobbig. Träningsmässigt den var inte jobbig. Det som var jobbigt det var att dra ner 10 kilo. Så att i och med att det där inte kommer ske igen så är det ganska enkelt att bodybuilding är ju min passion och min livsstil. Så det, då kanske jag hade tänkt över det. Ta nästa. Suyu Bakelin, evighetsmaskinen, har väl tävlat fler någon annan senaste året?
Hon frågar, hur ser framtiden ut för Haki och vad tror Jonathan om hans framtid inom byggnad? Ja, hur ser framtiden ut? Jag tror att det var en väldigt ljus framtid, den här nya klassen minus 95. Den dagen vi får väg in på 94,9 så kommer det vara odödlig, den klassen. Det är lite det som är tanken också. Ja, men jag tror det är en bra klass för dig, för att ska du upp i plus 95 så... Nej, jag vet inte hur fan det kommer att se ut. Jag tror din ram håller bäst för minus 95 och kommer in stenar på minus 95, men alltså halvsoft eller Arne Lundell på 101 liksom. Alltså, jag tror stenar på minus 95 så tror jag att du har med ett gäng som guld att plocka framöver om du bara vill. Låt klockan. Det är ungefär det vi pratar om sist i mat. Innan vi skulle dra de här 10 kilorna så låg ju vikten strax över 90, så har vi ett par kilo att fylla ut där, så tror jag att minus 95 är en hemmagren för mig. Mm. Ja, för hade det varit kvar den gamla minus 90 så är du snäppet för lång kanske. Ja. För minus 90. Men kan vi dra av 10 kilo i vikt så kanske vi kan kapa några centimeter också. Kanske allt går. Så det är då ni börjar köra så här typ, ja, nu kör vi kör 10 minuter pausböj. Okej, 10 minuter, inte så här, inte 10 reppar, nej, 10 minuter i bottenläge. Ja. Allt för att trycka ihop diskarna så mycket som möjligt. Ja, ja, ja. Man säger farmers walk och alltihopa, bara för att trycka ihop så mycket som möjligt. Ja, men vi kanske testar det någon gång, Martin, man vet inte. Jag är mer sugen på att testa Lukas variant, det här med att hänga och sträcka ut sig i chinsräck eller vad det var. Det funkar det också. Jag är lite nyfiken på att se hur lång jag kan bli istället. Det får vi se. Jag tar nästa fråga här då. Ante One, Anton Frick Lindberg, 20 år, försöker bli grov. Och så har han en bild med Martin Källström. Då vet man att man är på god väg. Är han grov eller det vet man inte? Nej, han försöker väl i alla fall. Han var inte, han var inte... En bild på dig. Vad sa du? Det är till och med en bild på dig. Ja, då var han inte jättegrov. Jag vet inte, han är ju... Du tog dig för att vara Källström, eller du sa fel. Jag syftade på Källström, men han hade en bild på mig, såg jag också. Det glömde jag fort. Jag tänkte om du tyckte du såg ut som Källström storleksmässigt. Man vet väl om du är. Jag har lite mer hår. Nej, men han ställer i alla fall frågan, vad är planerna för framtiden? Ska du köra SM redan nästa år? Om vi säger så här, hur stor chans är det att du kör SM nästa år? Vi jobbar procent här. Jag vågar inte svara på det. Jag, alltså på ett privat plan, absolut. Vi kan köra SM nästa år. Sen har jag ju lite... Jag har ju Sojus på mig som vill köra parbyggningen, och hon planerar ju på att köra nästa år. Så det beror på hur min off-season ser ut där till sommaren. Och därefter, ser det bra ut så kör vi. Varför inte? Jag har ju liksom ett mission med SM, och jag hinner nog inte vänta allt för många år däremellan. Nu undrar jag när det ska bli fler än två stycken par i parbyggning. Det hade varit kul med så här 4-5 stycken. Det hade varit på allt. Ja. För då blir det inte bara en uppvisning liksom. Då blir det ju tävling. Då ska jag sätta allting på svart eller rött liksom. Jajamän. Eller var vi klara? Nej, jag menar bara, jag håller med där, för det, alltså folk är för stela. Visst, alla som kör byggning kanske inte är ett par i privatlivet, men jag tycker man ska bjuda upp till dans och göra det liksom till en rolig grej samtidigt. Man har ju dietat seriöst, så gör den här parbyggningen till en rolig liksom upplägg. Och ett fint upplägg, så dör den inte ut här. För jag menar, kolla senaste tävlingen som var här förra veckan. Det finns ingen byggare. Och därav, jag skulle aldrig gå och se en sån tävling om det inte finns folk att se i min gren. Så sett vore det kul. Jag körde parbyggning i Norge 2017, tror jag. Det är det roligaste jag har gjort faktiskt på en scen. Alltså själva tävlingsmomentet är det roligaste jag har gjort. Då var vi visserligen bara två par, vi blev två, men det var alltså... Vi vann fysikon och förlorade fria.
Och vi trodde vi var så överlägsna, du vet, vi såg de andra backstage att vi äter upp de här, det är så enkelt. Och sen så var de först ut med det fria. Och vi bara såg dem börja göra volter och kasta runt varandra. Vi bara, vi är så jävla körda nu. Inte en chans här. Vi bara, kommer nu bara gå på flex. Ja, ja. Nej, men det ser ju, det ser ju kul ut. Väntet jag har gjort. Mm. Ja, nej, men jag är lite sugen på att köra nästa år också faktiskt. Får se bara vem man ska köra med i sådana fall. Ja, det möts då. Vad sa du? Då kanske ni möts. Det hade ju varit någonting. Då har man ju någonting att hypa. Istället för att hypa upp för enskild så här, vikt eller längdklass. Bara, nej, vi hypar upp för parbyggningen. Så ska vi göra det? Mission, hypa parbyggning nästa. Ja, men precis. Och så bara, ja, vi stiger på oss. Precis, bara, vilka vill komma trea då? Ungefär. det hade ju faktiskt... jag tycker definitivt. Det är klart att vi kör. Alltså, så det måste ju bli lite hype kring det. Mm. Det är klart. Ja. Okej, nästa fråga. Jonathan Evergård håller på med konst, a.k.a. Lil Birk. Alla bilder är såna här, man alla tuffingar tonar de var med fotbollshuliganer. De maskerade huvud och pixlade huvud på hans biff. Så han är nog riktigt tuffing till det. Han vågar inte visa sig. Men han undrar, om du skulle sätta ett kortsiktigt mål, ett mellanmål, lite konstigt formulerat, och ett långsiktigt mål, vilka är det då? Det är nu jag ska svara att jag ska vinna Olympia som resten av... Eller kortsiktiga eller långsiktiga? Nej, det kortsiktiga, då pratar vi redan nästa år. Då är det SM-guld. Det långsiktiga är ett proffskort. Mm. Ja, det var väl tydligt nog. Tydligt och enkelt. Sujo har ju ställt förbannat många frågor, har jag ju sett. Den sista hon har ställt är nog den bästa. Ja, men den kan vi faktiskt ta, tycker jag. Sujo Backelin, alltså vi glömde ta upp vad hon alltså jag tycker att hon borde skriva Sujo evighetsmaskinen Backelin där. Så alla ska göra häftiga egen... Ja, men tänk ändå på 2 år har hon gjort 34 starter. Ja. Alltså det är till och med mer än åt Kivikas. 34 starter. Helt sinnet. Hon är helt magisk, den människan. Alltså. Ja. Det är stört. En sjuk jävel, en riktigt sjuk jävel. Vet du, men hon skriver så här, sista frågan, eftersom hon har ställt så många här. Du har ju redan beskrivit dem tidigare som hon har ställt där. Hon frågade om, kommer evighetsmaskinen och basturlegenden briljera som par i byggning? Och det har du ju redan avslöjat här att ni ska köra. Men sen så frågar hon här, vad har Hacki för bakgrund? Livet, träning, familj? Hur långt bak ska vi gå? Är du uppväxt i Varberg? Nej, eller ja, det kan man säga. Jag flyttade till Sverige från Kosovo. Jag är kosovoalban. Så familjen flyttade i 9. Och då bodde vi i Stenungsund i typ ett år innan vi flyttade ner till ett litet samhälle utanför Varberg. Så att från 11 års ålder så har jag väl bott här i Varberg, kan man säga. Du är äldst av dina syskon, tror jag. Stämmer. Ja, det stämmer bra. Jag är äldst och sen har jag 6 andra syskon. Och det roliga i det är att det är 3 tvillingpar efter mig. Va? Det är sjukt. Ja, det är sant. Så det är, jag är två bröder. Efter bröderna så är det tvillingpar på en dotter och en son. Och sen så är det 2 döttrar som är de yngsta. Så det är alla kombinationer av tvillingar också. Det har jag aldrig talat om, att en och samma familj har mer än 1 tvillingpar. Det var värsta grejen när mina småsystrar föddes, så var ju den här Hemmets Journal. Jag vet inte vad jag kan ha varit, 13-14. 12-13. Så var Hemmets Journal och intervju och tyckte det här var skitstort. Liksom just med 3 tvillingpar och alla är liksom friska och krya och allting. Så... Min pappa brukar säga till mig när jag var liten och undrade hur kommer det sig när det fanns liksom 2 tvillingpar med i bilden, så sa jag, men hur kommer det sig att jag inte har en tvilling, för jag fattade inte den grejen. Och då sa han, för att jag är den enda som är ganska satt och storväxt av syskonen, så sa han att jag ätit upp min tvilling, det är därför jag inte har en tvilling. Det trodde jag på ungefär till 7-8 års ålder. Så nej, mer än så, jag vet inte vad vi ska gå, alltså,
När började du träna? När blev det byggning? Det var också sen. Ja, då var vi till byggning och byggning blev väl 2013 började jag. Men jag har spelat fotboll större delen av mitt liv, och när jag var 19 så tog jag över en pizzeria och pub utanför Varberg och blev egen företag och la liksom fotbollen åt sidan där, för det tog allt för lång tid. Så efter 4 år så hade jag lagt på mig ungefär 30 kilo pizzakilo. Så det var ungefär i samband med det som jag hittade ett gym. Det var nog första gången jag var på ett gym. Var runt 22 års ålder som jag satte foten på ett gym där jag skulle träna själv då, bortsett från de här gruppträningarna med fotbollen som jag hade. Och då skulle jag bara gå ner i vikt, och då höll jag på att experimentera med mig själv och drog av 19 kilo på typ 4 månader. Och där och då så fastnade allting liksom, och jag började alltså lära mig mer, och strax efter det så träffade jag Patrik, och sen dess har han varit med i bilden fram tills förra året då. Okej, om vi tar Linus Eliasson, honom känner du till? Lifestyle creator. Han bor i Stockholm. Och han frågar, hur gick tankarna i bastu? Beast är det, bror. Och så två hjärtan. Det är Linus, det är min homeboy. Det är han som gör alla mina videos och allt det här. Så det är en polare som har växt från mig när jag flyttade. Jag bodde en kort sväng i Stockholm. Tankarna, ja, hur gick de, Jonte? Det var väl bara... Nej, det enda jag kan minnas från den dagen var väl bara mellangångarna att jag frågade, går detta, kommer vi lösa det. Sen, jag vet, vid något skede så när jag kom upp till hotellrummet så sa min sambo att, har du sett hur du ser ut eller liksom? Och då, det var inte riktigt det jag ville höra, för att jag mådde ju skit inuti. Och då sa jag, du, jag skiter i hur jag ser ut. Blir detta min död idag så blir det min död idag. Jag ska in i den jävla bastun, jag ska lösa den jävla vikten. Så det var ungefär så tankarna gick. Fair enough. Men det var nog alla förr och sen är alla inne på samma grej. Det är mycket bastu, men vi har snackat mycket bastu. Så Varbergs bastuklubb. Oh, nej, just det, för de förbjöd ju bastuklubbarna någon gång på 80-talet var det, va? Det var så mycket HIV som spreds. Eller vad de sa. Är det en fördom eller är det sant? Det är sant, det är det som är det värsta. Det ligger lägligt till här annars nu snart, med tanke på att vi nominerade förra året, gick ut och hetsa feminister. Frågan är vilka som ska jaga oss den här helgen. Ja, det beror på om du fortsätter dra sådana paralleller. Nej, jag brukar säga så här, kolla på Jonas Gardells dokumentär så, så fattar man varför. Jajamensan. Nej, men vi är, som jag alltid brukar säga, har ju kommit upp i lite tid där nu, så att vi kan ju börja ta och avrunda lite grann, va? Om inte annat. Ja. Är det någon mer du vill tacka? Sponsorer? Du får inte nämna Rickard eller andra, okej. Du gjorde det åt mig nu, precis. Jag vet hur många som har backat dig. Vill du ge en minut och tacka? Det är alla de som jag har på ryggen på kläderna jag går runt med. Och det är Rickard från SSN, det är Helsberger i Varberg, det är Ica Nära, det är Varbergs massageterapi. Och även massagepistol nu då i efterhand, och utan dem det hade inte varit möjligt att få igång allting liksom så smidigt som det har varit, med ett litet barn, och då jag liksom tog ett steg tillbaka från vaktjobbet då det inte funkade med nattetid och allt det här. Så att de har verkligen mött upp på alla plan. Och jag vill tacka dig också som stod ut med mig där nere.
Och egentligen från första dagen när jag hörde av mig och vi kan ju dra den lite snabbt. Ja, det är en rätt rolig parallell, för att vi hade aldrig pratat, jag bara visste vem du var till namnet, och sen så fick jag ett mejl liksom, så här, jag vill köra SM, skulle du vilja hjälpa mig i det här planen, så köra minus 90 eller 95 vad det var. Jag bara, ja, jo, visst, jag bara, hur ser det ut? Liksom, så skickade du bilder och tänkte, ja, fan, det blir tajt det här, formen var inte jättebra, vi ska vara ärliga. Nej. Och sen bara, ja, det är en sak till. Jag bara, jag ska på all inclusive 2 veckor nu. Bara, skitbra timing. Men nu har vi gjort det värsta i alla fall. Det blir det värsta sättet. Klarar vi detta så klarar jag. Och direkt ut till ett silver, så vi får se hur långt det räcker när vi har allting, när vi har medvind. Precis. Och jag tackar er för att jag fick vara med på det här. Det var jävligt kul och alltid kul att snacka med er. Ja. Tusen tack. Och jag hoppas ni tar hem den här nomineringen som ni är nominerade till. Vi måste, det andra året gilt nu. Ja. In och rösta på oss, för fan. Ja, alla som kan. Och lägger man upp. Jag ska komma ut också. Jag gör det. Ja. Nej, men kanonbra. Men då kan vi ju gå ut på det där i så fall. Yep. Ja, jättekul att du ville vara med oss här under kvällen. Tusen tack. Ja. Så hörs vi om inte annat där på fitnessfestivalen, misstänker jag. Ja, det gör vi. Man är stor. Så är det bra.